Ja, nu har jag riggat upp kameran här framför, ovanför mig här. Och jag tänkte försöka prata lite grann om radion och radions detektor. Tänkte jag försöka komma fram till så småningom. Här ser ni en ganska enkel typ av radio. Det är den som kallas för Luxor Trip och som var en batteridriven radio. Den kom väl sådär någon gång i övergången mellan 40 och 50-talet. Någon gång kanske 1951-52, jag är inte riktigt säker på det. Och här är då Luxors schema över den då. Och den har ju dels då några ramantenner här inbyggd i själva locket till radion. Och sen har den också en ingång här med en slags induktansspole här som ska ge resonans lagom för de frekvenser man ska ta in i den här. Så att man får så ren signal just för de frekvenser man önskar lyssna på och inte några andra frekvenser som inte alls är relevanta. Och det här är ju en superheterodynradio. Det kan man se här genom att den har två stycken vridkondensatorer som är gangade, som det heter. De är på samma axel bägge två. Så när man vrider på stationsinställningen här så kommer de här att påverkas lika mycket. Och den här, den påverkar HF-förstärkaren i det här röret. Och den här påverkar lokaloscillatorn här. Och de här två frekvenserna, de ligger på ett visst avstånd från varandra. Jag kanske kan gissa på att det är 462 kHz som de här skiljer sig åt. Och det innebär då att när man blandar ihop de här två frekvenserna, den mottagna frekvensen som HF-förstärkaren förstärker upp här och den andra frekvensen, högfrekvensen, så får man ut en skiljeton, en tredje ton, som då den här mellanfrekvenstransformatorn här uppe är anpassad för att fokusera på. Och det är väl ungefär som, nu ska vi se var det pappret tog vägen, det har försvunnit. Nej, det har vi där ja. Det är väl precis så som, jag kan inte låta bli att tänka på skådespelaren Per Oscarsson då när jag ska förklara det här om lokaloscillatorn och högfrekvensförstärkaren och den här tonen då som alstras mitt emellan de här två frekvenserna. För han dök upp då i Jylands hörna, Per Oscarsson. Det var en lördagkväll och hela familjen satt samlad där framför TVn för att få lite glad underhållning. Och han skulle väl egentligen, det var väl tanken att han skulle berätta lite grann om den teaterpjäs eller om det var en film som han medverkade i. Men han överraskar då Hyland och Simon Brem som stod och ledde orkestern där också. Med att han kom in klädd i kallingarna bara i studion. Och då började han att prata där för sig själv då. Om allt möjligt till en början och sen så småningom så kom han in på sexualundervisning. Och han hade ju ett speciellt uttryck när han skulle benämna då könsorganen på mannen och kvinnan. Han pratade där om att när mannen för in sin kiss i kvinnans kiss, då plötsligt så dyker det upp en tredje person som ett resultat av det här där i sovrummet. Och det är då så som vi kommer till, menade han på.
Han höll ett väldigt långt föredrag och han tog av sig kalling efter kalling. Det visade sig att han hade förberett det här ordentligt i förväg så att han visste exakt antalet kallingar han hade på sig. Så att när han då börjar dra i fingrarna och dra ner då en kalling så trodde väl alla vi i publiken att oj, nu kommer han att klä av sig näck här. Men att han klär av sig, alltså det är ett 15-tal kallingar som han tar av sig. Och när han står där och så påstår han att ja, och här ser ni Per Oscarsson som han är skapad utan några kläder alls, sa han. Men han hade den sista kallingen på sig i alla fall. Så att han visste exakt hur många kallingar han hade att dra av så att han skulle komma på slutet då. Så att han inte skulle stå helt näck framför tv-kamerorna. Ja, här är han lyckligtvis påklädd och jag själv är helt påklädd, jag lovar. Så att jag ska inte dra några fler sexualundervisningar här utan jag fortsätter på den här. Och här ser vi då. Efter den här MF-trafen här så går det in på styrgallret på den här. Och det förstärks en gång till här med så att man får ännu brantare fokus på bara den här frekvensen. Alla andra frekvenser ska vara bortfiltrerade. Så att vi får så ren signal som möjligt. Och bara just den här stationen som vi vill lyssna på ska komma fram här. Sen kan vi se här då att den här sekundären på den här linjen, den går iväg mot det här röret då. Och det här röret, det är en, det verkar vara en pentod. Med alltså 1, 2, 3, 4, 5 elektroder. Man har katoden här nere, styrgallret, skärmgaller, bromsgaller och anod. Jag kanske nämner de här skärmgaller och bromsgaller i fel ordning här för att jag har lyckats aldrig hålla ordning på vilken som är vilken. Huvudsaken man vet vad de är till för. Och det, den här översta gallret, det brukar alltid vara kopplat på ett eller annat vis till jord. Här är det kopplat till katoden. Katod, och det här är ju direkt upphettade katoder. Inte, det är alltså glödtråden som bildar katod. Ja, jag ska inte gå närmare in på det där, utan vi kan se också att det här röret är försett här, kommer från den här trafen, så kommer en grej in här. Och det är alltså detektorn som vi ser här. Det är alltså en diod som bildas här mellan katoden och den här elektroden här som kommer in där. Och den här fungerar ju som en slags extra anod kan man säga här, som inte påverkas av styrgallret någonting. Den fungerar alltså så att den positiva spänningen här, de går rakt ner till katoden som är direkt jordat här. Så att de blir, alla positiva spänningar går alltså ner och jordas. Och istället så får vi då de alla negativa spänningar i den här signalen, alltså de här vågorna, minuspolvågorna, de får vi ut här. Och vi kan se här då först att här är ett filter med en kondensator där till jord. Och här går det då till volymkontrollen då. Och den går vidare här efter volymkontrollen, går in på styrgallret där och sen går det vidare där och så kommer ljudet ut ur högtalaren där upp förstärkt. Men man drar en annan nytta av den här spänningen som kommer här. För det blir ju också en slags varierande likspänning här. Utöver att det är en signalspänning som hamnar här så är det också en likspänning. Och här har vi ett filter som då ska bara ta hand om just den här likspänningen genom det här rätt så högohmiga motståndet där. Vi ser inte vad det är för resistans på det, men det finns i tabellen här borta. Och så har vi då en ganska stor kondensator här. Och det här är till för att då jämna ut den här likspänningen så att den inte håller på att flandra för mycket. För den tar vi hand om här borta.
på högfrekvensförstärkarens galler. Och när det då blir mera och mera negativ spänning som kommer upp hit, ja då blir det sämre förstärkning i det här röret. Så att, och det blir ju starkare signalen blir, ju starkare station vi tar in, desto högre blir likspänningen här. Så det innebär alltså att det blir en automatisk reglering av förstärkningen i den där, genom att ju starkare station vi tar in, desto mindre blir förstärkningen i det här röret då, som resultat av det här. Och det är klart att vi kommer ändå att märka av att en del stationer är starkare än andra, men vi får lite grann ungefär samma volym i radions högtalare oavsett hur starka stationerna är. Det blir en viss utjämning där. Och det här brukar kallas för AFR. Icke att förväxla med AFC som är någonting helt annat. AFR, alltså automatisk förstärkningsreglering. Och på engelska då AGC, Automatic Gain Control. Och gain, det är förstärkning. Så det betyder samma sak. Ja, jag hoppas att det var enkelt att förstå det här med detektorn här. Därför att det är ju så här. Om vi tittar på vad det är för något vi sänder ut i radion. Och om vi tänker oss att vi nu ska sända ut, bara förenklat här, en vanlig sinusvåg. Det här är den signal som vi vill sända ut i radio. Det kan ju vara prat, det kan vara musik istället. Men här har vi då för enkelhetens skull bara tagit en sinussignal, sinusfrekvens. Och det här är då låg frekvens, men i sändaren så alstras det en hög frekvens. Kan vi se här, det är mycket tätare vågor här. Och när vi då matar den här sändaren med den här signalen, så kommer sändaren att innehålla en modulator som då reglerar hur stark den här högfrekvensen ska vara i precis relation till den här modulerade, den här signalen som vi vill modulera sändaren med. Och det blir starkare högfrekvenser här, och så blir det samma frekvens här, det är lika tätt mellan vågorna, men de är mycket svagare här, och så blir de starkare här igen. Och det är ju så här då som vågen ser ut, som vi får in i antennen här på radion. Och den här vågen som ser ut så här, som ser ut så här, det är den som vi tar emot här, delar upp här, förstärker steg efter steg här. Och det är ju problemet här med den här vågen, att det är ju två stycken olika vågor som bildas av det här, va? Dels har vi då den här övre delen av den här kurvan här, som stämmer väldigt bra med den där. Men vi får också en motpol här, som är då tvärs om. Den går precis tvärs om mot den där, så att det blir en våg som är så här ungefär. Och det här är det som vi får ut här borta, innan detektorn, så får vi ut den i den där spolen där, i det här mellanfrekvenstransformatorn. Och det är därför som vi behöver likrikta den här. För det som händer då när vi likriktar signalen, det är att vi får ut det här istället. Det blir lite avrundat här. Då får vi topparna här. Och om vi då filtrerar bort den här högfrekvensen, så får vi tillbaka den här signalen. Och det är det som vi gör här i detektorn. Att vi filtrerar, och det är den här enkla kondensatorn där som filtrerar bort. Här har vi en annan kondensator också, men den är till för att gynna den här mellanfrekvensen. Det är likadant här, så har vi då ett slags, de bildar ju ett filter, de här spolen plus kondensatorn, för att ge så mycket korrekt resonans i transformatorn. Och då kan vi trimma den här transformatorn så att den blir ännu mer i resonans
mycket mer perfekt i denna resonans. Så att den bara förstärker upp den här extra tredje tonen som bildats i det här röret. Ja, så där fungerar det i en AM-radio. Och det hoppas jag är ganska lätt att förstå hur det hela fungerar. Det är ju så att om man skulle ta hand om den här signalen som vi får in här, om man inte skulle ha den här detektordioden och likrikta den och att filtrera bort den här högfrekvensen och bara behålla den här vågen som är likadan som den där, då skulle det bli ungefär som om man tänker sig att man skulle svetsa ihop två halvor av två stycken framhjulsdrivna bilar. Vi svetsar ihop dem på mitten där. Vi skär av karossen i mitten och så svetsar vi ihop det så att vi får två stycken framhjulsdrivna bilar. Och så sätter vi två stycken förare. En i den bakom ratten på den ena halvan av bilen och en annan i den andra halvan. Och så ber vi dem att nu ska ni gasa här allt vad ni förmår. Ja, vart kommer den här bilen? Ja, om de är precis lika aggressiva med att trycka på gasen och så kommer ju bilen att stå still. Den kommer ingen vart. Och så blir det ju här, va? För att den där polen uppåt där, den möts ju av polen som kommer här neråt. Den är lika stor. Om vi liksom tar mitten här, så är de lika stora, men åt motsatta håll. De motverkar varann. Det är därför vi måste likrikta den här, så att vi bara får ta hand om den här ena sidan av det hela. Ja. Någon annan gång skulle man kunna förklara hur en FM-radios detektor fungerar. Men det är mycket mer komplicerat att förklara det. Det är mycket lättare i AM-radiotekniken att förklara hur det fungerar. Så jag tror nästan jag lämnar åt någon annan att försöka förklara FM-detektorns funktion.